안녕하세요. 저희는 한국외국어대학교에서 스칸디나비아를 배우는 학생들입니다. 스웨덴어와 문화를 배우고 또 알고 싶은 모든 분들께 도움을 드리고자 이 영상을 제작하였습니다. 각 문장은 다음과 같은 구성을 거칩니다. 1회 듣기 더빙과 직역 자막 2회 듣기 빈칸 채우기와 직역 자막 3회 듣기 더빙 자막 해석 4회 듣기 쉐도잉 자막과 해석 본격적으로 시작하기 전에 피피 롱스타킹이 어떤 소설인지 알아볼까요? 스웨덴인이 사랑하는 아동문화 작가 아스트린드 린드그렌이 자신의 딸에게 들려준 이야기를 바탕으로 만들어진 소설입니다. 말괄량이 있지만 용감한 피피와 친구들 토미와 아니카의 특별한 일상을 지금부터 함께 해보아요. 삐삐가 창문에서 떨어져 병원에 갔어요. 의사 선생님과 어떻게 대화하는지 한번 알아볼까요? Hey, Pippi. Welcome. Hur kan jag hjälpa dig? Hey, Pippi. Welcome. Hur kan jag hjälpa dig? Jag har feber och huvudvärk. Jag har feber och huvudvärk. Där började du må dåligt. Där började du må dåligt. Igår kväll. Igår kväll. Låt mig ta en titt på din hals. Låt mig ta en titt på din hals. Du verkar vara förkyld. Du verkar vara förkyld. Men oroa dig inte. Det är inte så illa. Okej, tack så mycket. Okej, tack så mycket. Krya på dig. Krya på dig. Här är det en liten stund. Vi kan beskriva kroppens tillstånd med några enkla ord. Jag är trött. Jag mår inte så bra. Jag är trött. Jag mår inte så bra. Jag är trött. Jag mår inte så bra. Pippi가 샘라데이를 맞아 친구들과 스웨덴의 맛있는 빵들과 젤리들을 사서 피카를 하려 해요. 삐삐와 친구들이 사탕 가게에서 어떻게 사탕을 사는지 한번 알아봅시다. Idag är det fettisdagen. Idag är det fettisdagen. Ska jag fråga om butiken har semlor? Ska jag fråga om butiken har semlor? Ja, vi går in här och frågar. Ja, vi går in här och frågar. Hej! Ha
Har ni semlor? Hej! Har ni semlor? Vi har inga semlor, men det finns lakritsgodis. Vi har inga semlor, men det finns lakritsgodis. Vad är det? Vad är det? Detta är en saltgodis. Detta är en saltgodis. Vi har andra goda godissorter också. Vi har andra goda godissorter också. De kostar 20 kronor styck. De kostar 20 kronor styck. Skulle jag kunna få en påse lakritsgodis och en påse med denna godis? Skulle jag kunna få en påse lakritsgodis och en påse med denna godis? Det blir 40 kronor. Det blir 40 kronor. Betalar du med kort eller kontant? Betalar du med kort eller kontant? Kontant. Kontant. Snälla vänta ett ögonblick. Snälla vänta ett ögonblick. Låt oss fika. Låt oss fika. Ja, kom så går vi. Ja, kom så går vi. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!영상을 따라해보니 조금은 스웨덴어를 해볼 수 있지 않았나요? 다른 언어를 더 배우고 싶다면 특교원 채널을 방문해주세요. 영상을 시청해주셔서 감사합니다.